Välkommen till Partenia. Vad vackert det är. Snön är inte ens kall. Träden doftar pepparmint. Och jag har aldrig sett en så blå himmel. Snart ett minne blott om muskungen får som han vill. Och du är säker på att prinsessan Sockersöt kan hjälpa oss? Utan henne kan vi inte besegra honom. Intressant. Arr!